Hej och välkomna till Sundhult. Idag så tänkte jag att vi skulle titta på vårt senaste inköp här i Sundhult. En Stihl batterisåg. Det blev en Stihl MSA 220 CB som vi skaffade med batteri. Och MSA, A-et där tror jag står för ackumulator, alltså batteri. För deras motorsågar heter ju MS, här är MS 201 som vi använder flitigt när vi gallrar. Jag och Hanna brukar, eller vi har försökt att gallra mycket på egen hand, så vi har en MS 200 och en MS 201. Som vi använder när vi gallrar. Vi har nästan 100 hektar skog. Och just nu så har vi mycket eftersatt gallring. Eftersom vi under ett antal år har jobbat med fiber. Lagt mycket tid på det. Och byggt upp verksamheten i solskensfarmarna och här i Sundhult. Och så tänkte vi också att en batterisåg är ju rätt trevlig att ha när man jobbar runt hagarna här. För då fäller man något träd och grenar och så som är i vägen vid stängsel eller inne i hagarna. Och då blir det ju att man kapar en gren och sen så kanske man drar bort och jobbar lite. Och då med en motorsåg så får man först starta den och sen ställer man undan och så står den där och puttrar och så rensar man undan. Och det är väl lite likadant i arbetet i en gallringsskog att... En hel del arbete är ju att plocka rätt på virke och så om man ska köra ut det själv i alla fall. Och då, när man ställer undan sågen och håller på att starta och stoppa med förbränningsmotorn är jobbigt med startsnör och sådana grejer. Så då tänkte vi att en batterisåg kanske inte är så dum. Det finns en som heter MSA 200 men jag vet inte om den är mer räknad som motsvarigheten till 201. Men så kanske det är. Jag tänkte att vi skulle titta lite på hur den här kan fungera. Och lite teknisk data på den. Vi har också en Husqvarna 346 XPG. Som vi använder för lite grövre. Vi har en större också. Men oftast så för rygg och så tar vi det lättaste vi har. Vi har inte de jättestora motorkapaciteterna. Det tar lite längre tid och man får fundera lite mer på hur man arbetar. Men vi arbetar inte så ofta med stora träd så det har inte varit något större behov för det. Så det gäller ju att välja rätt såg efter rätt arbete. Och det är därför det blev den här, för vi tror att den passar för det mesta av det arbetet vi har att göra här i Sundhult. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Man tankar ju inte en batterisåg utan man laddar batteriet istället. Och det finns lite olika batterier. Det här batteriet som vi skaffade heter AP300S. Det finns också en som heter AP300 och en 200. Men det är detta batteriet som rekommenderas till sågen. Jag tror att den låg på 281 wattimmar. Ja. Så man kan köra 36 volts batteri. Och så har vi en batteriladdare till denna också då. Och i detta fallet så är det en Stihl AL500. Det finns en 300 också. Som är lite långsammare. 300 har nog 300 watt in. Denna har 600 watt och det betyder att det går lite snabbare att ladda med denna. Ungefär 35 minuter ska det ta att ladda det här batteriet fullt. Man rekommenderar för litiumjonbatterier att man laddar dem till 80%, så egentligen så är det bra att ladda den i 25 minuter och inte ladda det helt fullt. Då håller batteriet längre. I elbilar till exempel
så brukar det vara en buffert över så att man inte laddar helt fullt i många modeller. Teslan som vi har, där kan du ladda fullt till 100%. Men man rekommenderar där också att du laddar till 80% för dagliga resor så att säga. Så det är någonting att tänka på, att man kanske inte ska ladda batteriet helt fullt varenda gång. Man får ju ha en uppsättning sådana här batterier, och den går ju på runt 2,5-3 tusen, ett sånt här batteri, så det kostar lite pengar. Men batteriladdaren ansluts till 220. Den har inbyggda fläktar den här, så att den kyler både batteriet och man ser här nere så är det flänsar eller uttag, och så är det det här i batteriet också, så den blåser in kylluft för att kunna ladda den snabbare. Så det här är en snabbladdare, ska sägas också. Så, men jag har provat att ladda batteriet, så kan man trycka på knappen här så ser man att den är laddad, fullladdad, och batteriet sätts in i den här, bara rakt in här. Det finns en ryggsäck och det finns bälte. Man kan ha batteriet i bälte och sen ha en speciell sladd och en adapter i om man vill ha ännu lättare såg, men då får du en sladd fram. Det finns en ryggsäck där du kan ha två sådana här batterier i och en sladd ut. Och det finns speciella ryggsäckar som är ett jättestort batteri i då. Kanske mer framtagen för att kunna köra grästrimmer och så. Någon riktig skogsröjare verkar inte STIHL ha tagit fram än. Husqvarna har någon. Men jag hoppas att STIHL tar fram en skogsröjare som passar bra med det här batteriet. Så att man kan använda samma batterier i flera av STIHLs verktyg. Man bara trycker ner det batteriet så att det låser där. Sen har man en knapp här som man ska trycka på i dödmans grepp så att säga. Det där blir ju lite, för det är ju annorlunda jämfört med en sån här såg där du har en grej på ovansidan som du ska hålla in för att kunna trycka upp. I den här sågen då så är knappen på sidan som du ska trycka in, och sen trycker du där. Och sen får man ju släppa den om man ska ha sågen liggande. Det där blir spännande att se om man kan vänja sig vid. Nu är kastskyddet tryckt, så därför startar inte kedjan. Trycker jag bara in kastskyddet så fungerar den. Vad är det mer med sågen? Den har ordentliga siktlinjer när du ska fälla. En ordentlig svart linje. Man måste fortfarande fylla på olja. Ska jag säga det här. Så det är en oljetank för kedjeolja. Ni hann se, om ni tittade noga, att den här har verktygsfri kedjespännare. Så man behöver inga verktyg för att spänna kedjan på den. Svärdet är ett 14-tums svärd med 3/8 kedja på. 1,3 mm. Så det känns som att den är ganska bra storlek till. För att göra de arbetena vi ska göra här på gården. Så det blir intressant att prova denna. Kanske borde spänna kedjan lite där då. Då får vi se om det fungerar med sån här verktygslös spänning. Ska se, man ska fälla ut den. Ska vi vrida upp den. Ja, då sitter den lös. Och så ska jag kunna vrida på den här då. För att spänna kedjan. Ja, men det kan väl fungera. Så drar jag upp den, håller den här i toppen lite så. Ja. Fungerar ju alldeles yppligt. Verktygsfritt. Bra. Olja har jag fyllt på. Ja, men då ska det väl bara vara att prova den. Ja, innan vi kör och kapar någonting så tänkte jag skulle prova hur mycket buller det är. Och därför har jag laddat ner Arbetsmiljöverkets app Buller. Och installerat på telefonen, så jag tänkte jag skulle mäta med den. Så jag tänker lägga den och filma den. Och så ska man ju rikta mikrofonen mot sågen, så får vi se hur mycket buller elsågen ger.
Jaha, det trodde jag kanske inte att batterisågen skulle låta lika mycket som en MS-201. Men där ser man. Så det är väl bäst att fälla ner hörselskydden när man ska jobba. Nu har vi som sagt inte varit ute i skogen så mycket de senaste åren. Tyvärr, för det är ganska skönt arbete egentligen. Så vi får väl se hur det här går. Jag har nästan glömt bort hur motorsågen fungerar ju. Även om jag har tagit motorsågskort till och med klass C en gång i tiden. Men nu kör vi igång och prova. Bäst att ta hörselskydden här då, för då lär det ju låta i alla fall.
men vad säger ni? Det här fungerar. Det är bra. Kom ihåg att slå till kedjeskyddet. Då kan man inte starta sågen. Det är bra. Så fort kedjeskyddet är lossat så startar sågen. Om man då trycker in knapparna här då förstås. Men det finns ingen på och av. Och man hör ju inte att sågen, om kedjeskyddet ligger på det här sättet, så hör man ju inte att den ligger och puttrar och då startar den på en gång. Står överallt i instruktionsboken att man ska ta väck batteriet, men det kan man inte hålla på att göra hela tiden. Hela instruktionsboken var full med stor text, varning för både det ena och det andra. Och om du nu är en av dem som har den här sågen, och speciellt om du har det batteriet 300S, AP300S, så får du gärna berätta om hur länge batteriet räcker för dig. Jag tycker ju att det är skönt att göra olika saker. När man är ute och gallrar, att man plockar ihop, brosslar ihop veden och massaveden emellanåt, så att man gör lite olika saker så att kroppen får lite olika arbetsmoment. Så att man inte går med sågen hela tiden och går mycket nedböjd och så. Men jag får väl fortsätta rensa upp runt hagarna. Jag tog precis bort det här trädet som det var en grävmaskin som ryckte upp det när de skulle ta väck telestolpar här i området. Nu när det fasta telenätet är borta och vi bara kör på vår egna fiber som vi har. Och då ryckte han upp trädet här och la det här. Så då är det i vägen här i våra hagar. Så då tänkte jag, nu kan jag prova att ta bort det med den. Och så ska vi ha väck träd där vi ska ha ett anlägga vårt avlopp, renovera vårt avlopp också. Men där är nog den här sågen lite för liten på många ställen. Men sen har vi lövträdskog som vi ska gå igenom, och inte minst så har vi mycket gallring i vår granskog som vi behöver göra också. Men jag får väl fortsätta och städa upp här och såga färdigt, och till dess så säger vi väl hej hej från Sundhult.